3, 2, 1. På er. På taket här bakom traktorgaraget, där kommer jag sätta upp solceller. Och från traktorgaraget upp till bostaden så är det ju en bit. Det är närmare bestämt cirka 50 meter. Och nu ska jag ha ner en jordkabel mellan traktorgaraget och bostaden. Och för att slippa handgräva så tänkte jag att jag skulle tillverka en liten skärutrustning till traktorn. Det här kommer ju bli en serie filmer. Och jag kommer väl, tanken är att jag lägger upp en film med vissa delmoment, allt eftersom det framskrider. Så idag, första momentet, det blir att tillverka en skärutrustning för att komma igenom grässvålen i gräsmattan för att underlätta grävningen sen. Jag vet inte hur det här kommer fungera, men jag har tänkt använda, det här är en plåt som var över när jag fick hem slantklipparen. Den ska jag dela på mitten. Jag ska sätta en halva på den sidan och en halva på den sidan om fallgaffeln. Sen ska jag sätta ihop med två stag på ovansidan och två på undersidan. Så tänkte jag att det här ska få skära igenom gräsmattan. Vi får se hur det blir att fungera. Om det fungerar alls eller om det bara blir kattskit av alltihopa. Jag har nu satt ihop en enkel grässvålskärare av lite järnskrot. Allt det här materialet, det var det som varit över, eller varit över, det som följde med som transportskydd när jag köpte slantklipparen. Så nu ska den här då sitta på gafflarna och trä på den. Så. Och nu är tanken att det ska skära igenom gräsmattan. Och testa och se hur det här fungerar. Jag börjar med att spraya sträckmarkeringar där kabeln ska dras fram. Den totala sträckan är som sagt närmare 50 meter och det kan naturligtvis finnas sten under när jag väl börjar på gräva. Så jag kanske får ändra dragningen lite grann allt eftersom. Planen är även att använda pallgafflarna som grävverktyg om det skulle vara för stora stenar. Någonstans här kommer guidekabeln till gräsklippan. Och för att hitta på den och slippa gräva av den så kommer jag använda metoden med transistorradio och leta på kabeln och så märker jag på den med färg var den går, så slipper jag kapa av den i onödan. Hur man letar rätt på och följer guidekabel och begränsningskabel med hjälp av en transistorradio
kan ni se i en annan film jag gjort. Här går guidekameran. Jag gjorde två parallella sträckmarkeringar. Så nu har jag någonting att hålla mig efter när jag ska köra med grässvålsskäraren som jag har tillverkat. Får vi se om det här, hur det här går då. I alla fall 40-50 meter lång sträcka. Jaha, ja men det här funkar ju bra. Icke som smort. Så nu är det bara att fortsätta. Det är väl en 20-30 meter. Och den höll ihop utan att ge vika. Så ja, det där vart inte så dumt. Så där, då är grästorven borttagen. Ja, inte hela vägen, men en bra bit på väg. Och det är väl ungefär 10 cm djupt det här. Så nu ska jag ner ytterligare
25 cm i alla fall. Det ska vara minst 30 cm jord ovanför markkabeln. Sen när jag har fått upp jorden och fått i slangen och kabeln så ska det återfyllas. Och då kommer jag bara kunna plocka tillbaks de här grästorvorna. Lägga dem uppe på. Så är det gräsmatta på en gång. Jag ska väl säga att den här skäran gick så där. Och när den här, på den här delen, då är det ju plant. Men sen slutar lite, en liten slänt här. Och så ska jag svänga samtidigt. Och det gick väl så där att få till med den där skäran. Men på slutet där så gick det väl bra igen. Så där har jag torvar på sidan, men ja, här blev väl mest bara sönderkört. Ja, så nästa steg är att gräva ur, eller ja, jag ska ta bort torven sista biten upp mot huset där också. Men därefter blir jag att gräva ur, och då tänkte jag faktiskt prova med att köra med pallgafflarna. Kör ner dem i jorden och trycka undan så att det blir som ett spår. Om inte annat så luckrar väl upp och blir lättare att gräva. Ja, vi får se hur jag gör. Det där gick ju riktigt bra att plöja med pallgafflarna. Nu är det värsta gjort. Nu är det bara att ta en spade och ösa ur lite. För nu är det uppluckrat och jag ska bara ner 35-40 cm. Och det är i princip vad det är nu där. Det blir lite grann att handgräva här i svängen. Men annars så är det klart. Och sen är det lite grann uppe närmast huset som också ska handgrävas. Sen är det dags för att lägga i slang och dra i kabeln. Ja, tack för att du tittade. Så ses vi i en film längre fram. Hej då!